hörselnedsättning. Skulle det vara ett osynligt handikapp? Knappast. Jag känner igen en hörselskadad person lika väl som en hörselskadad kan avgöra om du är svensk, tysk eller skånsk. Det syns på dina läppar, på hela ditt ansikte och på hela din kropp vilket språk du talar. På samma sätt känner jag igen en hörselskadad person på det hon gör och inte på det hon hör. Se här. Här har jag en hörselskadad person. Notera hur hon hela tiden tittar mig i ansiktet för att höra vad jag säger. Nu hör hon vad jag säger. Nu hör hon inte vad jag säger. Nu hör hon vad jag säger. Nu hör hon inte vad jag säger. Notera hur hon hela tiden springer efter mig för att se vad jag säger. Så innan du drar slutsatsen om att du har ett jätteintressant ansikte, försäkra dig om att personen du talar med inte är hörselskadad. En hörselskadad person är av gammal vana klipsk, strategisk och drar snabba slutsatser. Men det är också jobbigt i det långa loppet att vara på helspänn. En hörselskadad person kan därför dra sig undan det sociala sammanhanget. Se på henne här. Så intressant är det att taket blev helt plötsligt. Nu är det inte speciellt vanligt för en hörselskadad person att dra sig undan. Nej, det vanligaste... ...är att man hakar på för säkerhets skull. Men det är också jobbigt. Så när den sociala sammankomsten är slut är även den hörselskadade slut. Hon drar sig ensam hemåt i natten för att slippa kallprat om väder och vind. För att promenera och konversera samtidigt för en hörselskadad person fungerar dåligt. Om man inte förstås, jag tar en tango hem, ansikte mot ansikte. Ja.